Hallå gamers ute, välkommen till mig, Smutsen! Nio släpptes idag, det är det vi ska spela. Jag misstänker att det här första avsnittet kommer vara i form av tutorial för att lära sig kontrollen och allt sånt där. Shit, och lite bakgrundshistoria, varför och skit vi gör, det vi gör i spelet och allt sånt där. Men, och det här är ju en helt blind spel genomspelning bortsett från det där lilla partiet vi fick spela i demot som var för någon helg här sen. Nej! Koitekma! Ah! Kuchibusawa! Ja, ni som inte vet vad det här är för spel så är det ett kort och gott Samurai Souls spel. Är det här in? Nej, så. Press any button. Så, nu kör vi. Det där är introt när man startar spelet. Continue då. New game, eller continue, nej, new game kör vi. Jag hoppas man slipper skapa karaktär. Hur utseendet är skit fullständigt dit. Jag hatar sånt. Tutorial är också väldigt jobbigt att gå igenom, men ja. To the far east lies Sipango, a land brimming with golden palace and sparkling jewels. Kublai Khan, ruler of Mongol Empire, sent a large army there. But the wars of Sipango used miraculous stones to put a strong defense. Så här, det är klart, det var lite sen. Ja, vad förväntar vi oss av det här spelet? Vi förväntar oss intressant combat, svår combat och död. Och det är typ en combo som jag gillar. Död gillar jag. Just att spel är svårt är kul om det är svårt på rätt sätt. Inte att det är svårt på grund av dålig kontroll eller något sånt, men just att det är svårt på att man måste bemästra någonting. Det är sån svårighet gillar jag. With Spain, the country where the sun never sets, for control of the entire world, our forces weakening with every battle. The queen and her inner circle turn to divination and alchemy, hiring pirates like us to find them ritter for them. With that power, they managed to defeat the invincible Spanish Armada. But now it seems they want to keep their methods a secret. Philosopher's Stone. Yes. Option skip. Nej. Det är första gången då du vill vi försöka se och göra som möjligt. The Tower of London is an imposing fortress built by King William the First in order to keep London safe. It has since gone on to be used as a prison for traitors and execution grounds for criminals. Londoners believe that the many crows living within its walls were to abandon it, the tower would collapse and the London itself would be destroyed. Wow. Intressant om det är fakta och som stämmer helt enkelt. Kör vi, game on man, game on. Is this the Tower of London? Visst har vi sett det här, att sitta i fängelse. Ganska vanligt i de här typen av spel känns det som. Ja, där är man ju. Har jag fått lära mig i och med att jag spelar demot. Hej på dig. Death comes for you. It seems death won't stop chasing me. Okej. 1598 april, Tower of London, England. Okej, hej på dig. Åh, kolla, det värsta hålet där. Aha. Ta-ta-ta-ta-ta. Oj. Så ja. Här är första itemet. Ska vi se. I should have run when I had the chance. What are you doing?
Lock on. Slå han på käften. Yes! Vi fick han! Första fienden. Det brukar inte gå så bra. The Bastard. Dungeon Key. Grymt. Ska vi se. Equipment. Bra. Dungeon Key. Kan vi låsa upp? Dungeon Key used. Hoppas det är fler användningsområden. Kan vi se om vi kommer in här då? Kändes lustigt, det var därför jag kände för att slå. Här fanns det typ ingenting, det ligger en människa här som är lite trött. Yes, ska vi gå igenom där bordet är eller ska vi ta neråt i den här långa korridoren? Vi tar åt det här hållet. Dungeon key used. Här har vi en till liten search. Entry added to Elite Guard. Se bara. Okej, då är det intressant. Okej, det var här neråt vi kom ju. Eller kartan i början gick ju in den här vägen. Så vi ska... Kan inte ringa nu, springa nu. Jag hade för mig att trycka ner. Okej. Okay. Kolla, vi såg kistan här borta. Packar vi upp den. Open sesame. Guard boots. Bastard sword to take. Det var en som jag hade. Okej, okay, nu fick vi guard boots. Foot guard. Allting är bättre än ingenting. De här borde vara strong attack damage. Ja, oh, break. Hon hade equipa två likadana. Skönt, schysst, lite stolar. Frågan är hur mycket så här mer gömda, i och med att första väggen vi fick här sparkar vi ner. Och frågan är hur mycket annat såna där lömskheter som finns gömda redan här i början av spelet. Att banesignen i sig kan vara lite lurig, det såg vi ju i demot där, men frågan är hur mycket det är så här tidigt. Item shortcut, medicin. Tackar vi aldrig nej till. Okej, okay. Ska vi se. Shortcut. Shortcut upp. Digitala korset. Okej, okay, den här gick inte öppna någonting då. Nej, jag trodde det var den där vi skulle till. Skönt att den lös upp. Annars är det nog rätt många som missar den här kistan. Coat, take. Får vi liksom hela outfiten här? Torso, coaty. Shit. Var de sådär fula förr i tiden? Väldigt blommiga. Hör vi regnet? Ag! Simpelt. Frågan är om, nu har vi tagit två vakter, frågan är om det är just för att det är tutorial, att det är så simpelt, eller om någon annan har en anledning. Se att det står en jävel där. Här skulle det vara jävligt soft med bågskytt.
bag. Åh, medicin. Allt är bra. Innan vi öppnar och bara kolla lite på sidorna. Kändes lite... Ja. Utsikten känns väldigt avskalad än så länge, inga märkvärdiga miljöer. Frågan om hela spelet kommer att vara så här mörkt. För det hade varit kul. För typ i Dark Souls 3, typ det bästa världen, om man säger delen, är ju den ljusa delen där The Nameless King är, man ser honom. Så jag hoppas att man får se lite sånt i det här spelet också. Det skulle vara skitgrymt. Det skulle vara riktigt jävla äg. Okej, vi ser redan nu att det kommer bli att det är två dudes. Har jag ens fått en träff ännu? Nej, det har jag inte. Så jävla äg är jag för tillfället. Eller så är det. Medicin take. Trousers. Nu vaknar du till dig också. De var ju bara två. Nu ska vi se. Leg guards. Trousers. Skönt. Det är lite samurai-känsla i London på den här tiden. Ja, jag har väldigt dålig koll på hur historiskt korrekt det här spelet är och allt sånt där. Det har jag inte koll på. Jag har inte alls koll på hur de klädde sig på den tiden i London. Det fanns ingenting här under nu denna gång. Nej, det var igenmur. Oj, det här var inget ställe som kameran gillade. Okej, då hade vi ett... Wow! Okej, nu får vi reda på... Det här är alltså en sparplats, det får vi reda på nu. Pray! Okej, just den här var ingen märkvärdig. Ja, vi prövar igen då. Frågan är om vi ska upp en våning till eller om det är... Han var... Alltså... Vakten... Hans polare... hans polare blev precis mördad, men han bara står där med sin lilla lykta och bara... Jag hörde inget, jag såg ingenting. Vi dödade honom. Runka! Ja, just det. Open from the other side. Jag är lite frestad att gå upp en våning till. Bara för att kolla läget. Jag... Bra. Medicin, har vi fyra medicin. Vem är det vi hör? Vart är det vi hör? Wonderful opportunity to acquire more Amrita. Once tomorrow's execution takes place, we will get our hands on a compass that will lead us to that Amrita. With enough Amrita, we could subdue Spain, perhaps even the world. The day when England reigns supreme is near. Okay. But our thinks of Amrita as nothing more than gold or gemstones. Okay. We must find them before our nation's rivals do. Edward Kelly, you will go to Japan. Edward Kelly? It seems it would be to our advantage to keep the wars alive. We cannot gain Amrita if blood does not flow. Spännande, intressant. Ja.
Oh Christ. Tower on hat. Okej, fick vi en hatt. För fan, den här var ju, såg ju riktigt gräslig ut. Sjukt gräslig ut. Okej, här skulle jag kunna göra en typ en plunging attack som det heter. Det är bra att ha det i huvudet. Och där var en typ en jättestor kista. Vi fick reda på han Edward Kelly. Det var, det är en riktig jävel det. Ja, du ser. Guard gloves. Equipment top rate plus 2,8% damage reduction, 1,2% bare hands attack damage, nej. Åh, vita handskar. Okej, här går det ner. Jag vill undra hur man gör en plunging attack. Undra om jag, om någon det går. Det där gick ju inte alls så som jag trodde. För jag tryck. Av gammal vana trycka R1 istället för någon attackknapp. Stone. Trevligt. Okej, här var ingen dörr. Han bara stod. Varför stod han och vaktade här? Vaktade han den här kistan då? Den här är tung. Medicin. En bottlelox. Vi har ju fått, nu ska vi se, två weapons här. En bottlelox. Runka. Battlelocks, familiarity damage bonus, B-. Det här känns ju, vi equippar den också. Åh, båda vapnen syns, det var det ganska häftigt. Vad gjorde stonen här då? A simple rock that's the perfect size for throwing. Throw it and deal damage, alltså. Ja. Så var den stenen borta. Jag tryckte på fel knä. Undrar hur man byter vapen nu igen då? Det har jag inte koll på. Jag kan ju fortfarande inte springa. Det är väl skönt att det ändå blir blod på svärdet och så här. De här små detaljerna är ju det som ändå sammanfattar allting. Och här har vi kommit till länge. Nej, då springer vi runt ner. Kanske vi kommer runt och kan låsa upp den där dörren. Så det kanske var dumt att jag hoppade ner där. Slösade med tid. Ja, de här spelen. Som ni ser. Det är väldigt svårt att styra kameran i de här runda trapporna. Vi fortsätter en våning ner. Han precis blockade här när han gjorde sitt utfall. Annars hade jag fått min första smäll av en fiende. Det har jag inte fått. Det är ganska äg. Jag har blockerat allting. Okej, jag kunde gå ner längre. Det såg vi ju. Och här antar jag är dörren. Som vi inte kommer in på andra sidan. Precis. Kan vi praya om vi vill. Det fyller ingen funktion för jag har typ inte tagit någon skada. Det är som en save, det skiter vi. Då, om det inte finns något spännande här. Var bär det neråt då? Okej, inledningsvis så kan jag ju säga. Ja, det ser lurigt. Coat. Arton i defense. Damage reduction. Toughness där demon life. Ja, men vi kör den. Det är bättre defense. Är ju att spelet känns väldigt inledningsvis väldigt arkadigt. Väldigt actioninriktat om man säger. Alltså väldigt lätt action alltså att ta sig till.
Vi vet ju om att det blir ju bra mycket svårare längre fram. Mer vakter. Oh, Christ. Det är första gången jag får möta honom. Ahaha! Fuckers. Aj då! Det var ju bara tidsfråga innan det skulle ske, men... ja, jag kom så här långt och fick första slaget i ryggen av den här fega jäveln. Och det var när det var två finnar. Det känns ganska bra, det känns ju lovande. Han står en till med lykta där. Boots, vi kollar in honom alldeles strax. Jag vill bara nita den där jäveln. Nej. Det känns ju som att man skulle kunna gå igenom det. Här var en större kista. Okej, vi hade på boots att kolla in läget på. Undrar hur mycket items man kan bära innan det blir fullt. Har vi någon... undrar om det är sån load. Okej, vi hade mer gloves. Human item droppred, equipment droppred. Spelar egentligen ingen större roll, så vi bara har boots. Mer i defense. R2, okej. R2, då kan jag jämföra genom att trycka istället för att trycka upp och ner. Skönt. Damage och darkness, samma toughness. Undrar vad toughness gör. Jag har ju 3 plus det. Ja, nej, det är ju bättre i övrigt. Vad står det att jag ska göra? The man with the guardian spirit, mission level 1. Escape the Tower of London. Ja, men det är... jag har kommit längre. Jag skulle vilja kunna sparka sönder där. Då ska vi ut. Hade vakten där. Ja, vi tar han som patrullerar här först. Grymt. Men då tar vi... det här hålet verkar stort. Stort. Så vi tar ett andra hållet. Hur länge har vi spelat förresten? 24 minuter. Jag vill ju hålla dem här under 30 minuter. Andra som stod kvar där var en armbågsskytt. Han verkar inte vilja komma så. Jag tänkte säga, du, det var en lite halvdålig AI där, men... en stone, fick han en sten. En battle axe. Jag undrar hur man switchar mellan vapen, jag har inte... så! R1 ska hålla inne, så var det. Ska vi kolla här, vi prövar yxan då. Nu har vi kört med svärd hela... jag tyckte jag såg någonting här. Blixtra i mörkret. Trousers. Just nu så känner jag att jag plockar upp. Det är så lite marginalmässigt så jag hoppas inte att det kommer då en boss. Det var ju en dude här nere. Som vi springer ifatt på här. Okej, den här var ju bra mycket starkare. Lite långsammare däremot, men bra mycket starkare, grymt. Okej. Helt plötsligt kändes det som att vi höjde svårighetsgraden, eller hur? Tog jag bootsen eller? Footguard, ja, det gjorde jag. Okej. Det här känns som det är den lätta vägen att gå. Fuck it, man.
Vi tar... Man ser en kista till vänster om trappan. Jag hade hoppats bara på att kunna få en, men... Okej, hälsan gick ganska fort att ta. Oj, han har uppsving på den här. Ja. Oh, bad timing. Aj då. Yes, det här går ju smidigt som fan. Kom igen nu. Äg. Han är lite långsam. Den här tunga attacken var tog en lite. Boom! Chakalaka! Och en battle axe, en blå. Medicin. Cassis, det var någon byxor. Medicin, vad skönt. Fick vi se en great helm. Bastard sword. Ska vi kolla in det där. Sen, vi ska... Undrar om vi kommer in. Ja, ah, det var ju grymt. Ja, ah, de var ju, som jag trodde, mycket svårare. De såg ju mycket svårare ut. Det var ju typ riktiga riddare där. Mer medicin. Och så fick vi en batalax. Batalax, det finns ingenting här under. Hoppas jag blir... Okej. Okay. Frågan är om... I demot, då spanade de tillbaka. Och nu börjar det sprida, nu börjar det bli många trådar att gå i. Så jag rundar av det här vid den här checkpointen. Jag kommer inte praya där. Just för att... Fall om de kommer tillbaka, så det vill inte jag. Så men grymt att ni väljer att titta på Neo. Kolla när jag lirar, jag gillar det. Så gillar ni klippet, tummen upp, hjälper mig. Kommentera gärna. Och så glöm inte att prenumerera om ni saknar det. Det skulle jag uppskatta. Härligt! Så syns vi kommande avsnitt. Nu signar smutsen ut. Game on!